Vi börjar med dig. Och vi sätter på varsin kant på de främre stolarna. På insidan av dem. Jag vill också sitta. Ja, det får du göra. Och så tar vi dig också. Hallå. Alltid. Se hur många är det egentligen? Sex. Nej, inte många. Jag håller din väska, Hilja. Kanske pennan också, eller vill du stäba någon med det? Jaha. Elin. Ja. Nej, du ska också vara med. Nej. Okej, vill du ha en bild på vår foto? Det blir inga kort nu. Men vi har ju Martina här, Ulla Bella. Ska man gå ner? Ja, det är klart. Hallå? Kvinnor, Lena! Stann då! Nej, jag ska inte komma. Jag ska komma. Lita till det här hållet. Vad händer då? Ja, men det är så dåligt!